Hallå. Hej. Hej. Vad heter du? Klara heter jag. Välkommen hit, Klara. Då ska vi testa din sångröst och se om den håller eller inte. Vad ska du sjunga för oss idag? Jag ska sjunga, eller göra en egen tolkning av Coldplay's Fix You faktiskt. Då får du köra den, Klara. When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse. And the tears come streaming down your face. When you lose something you cannot replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse? But lights will guide you home. And ignite your bones. And I will try to fix you. Du har en talang, men det är inte på idolscenen du ska stå. Okej. En scen ska du stå på, men inte den här. Tack snälla för att du kom. Tack så jättemycket. Tack.